You were the best. Djurgården känns som mitt hem och min klubb, och jag kommer framöver, och har väl gjort sen säsongen också, göra allt för att klubben ska gå så bra som möjligt. Istället blir det Käck som skjuter i mål! Jävla Elliot Käck vinner tillbaka den där bollen och Djurgårds försöker för Boja Torrell in den på två! Djurgården kvitterar till 2-2! Svårt att säga att man ska få uppleva något liknande igen. Ja, Elliot Käck, din fotbollskarriär är över. Ja, precis. Väldigt sentimental dag. Men väldigt fint på alla sätt. Ett bättre slut hade jag aldrig kunnat drömma om egentligen. Helt fantastiskt. Jag vill tacka alla som var här idag och tacka dig, mig och Tommy. Verkligen från botten av mitt hjärta, otroligt fin dag på alla sätt. Sen förlorade vi matchen, men det känns som att jag inte bryr mig så mycket om det just nu, utan det var väldigt fint. Jag såg det på läktaren när de började skandera Elliot Käcks Jan Kaminer. Vad gick liksom, vad tänkte du? Ja, men det, jag vet inte, jag har varit förberedd på det här väldigt länge eftersom jag inte spelat en match på hela året typ. Men det, den här dagen har varit, från jag vaknade i morse, bara väldigt känslomässigt känsloladdad. Jag har tickat in sms och meddelanden under hela dagen, och ja, det blir på något sätt, det är inte själva fotbollsspelandet i sig, för att mitt knä är för dåligt för det, och det är inte så mycket liksom framtiden som jag är orolig över, utan det är mer att man ser tillbaka på sjukt hela sitt liv och ja, allt som har varit. Men med det sagt, det är, jag är inte ledsen på något sätt, utan det är bara sentimentalt och emotionellt att tänka tillbaka på allt som har varit, från man var liten grabb till nu. Alla minnen man har fått och alla vänner man har skaffat. Så att som sagt, jag ser positivt på framtiden. Jag har fantastiska människor runt omkring mig. Fantastisk familj, två otroliga barn och fästmö och allting. Så att det kommer bli hur bra som helst, men det blir bara mycket när man tänker på hela livet. När började du liksom tänka tillbaka och så och återblicka på karriären? Kanske för sent egentligen, det är därför allt kommer idag. Jag kanske har skjutit upp det och bara försökt inte tänka på det. Så det var väl typ, jag hade en sån här period, eller dag, när jag var i Poznan och hela den matchdagen. Så, för då tränade jag träningen innan, men knät var väldigt dåligt, så att jag ringde upp Kalle Barling och sa att jag inte kommer spela någon mer fotboll på några månader. Då var det också en sån här dag. Sen har jag ändå haft hoppet under hela året. Verkligen kämpat med rehab. Så att det är väl först nu som det verkligen kommer så här, allting på samma gång. Känns det surt att du inte har fått bestämma själv och att nu vill jag avsluta karriären utan att det är knät som sätter stopp? Ja, men det kanske är en del i att det är extra tungt, absolut. De här senaste två åren har ju varit tuffa. Verkligen fått kämpa i gymmet dag ut och dag in och knappt varit på plan någonting, så att det är väl en lite bitter eftersmak så där, absolut. Hur hanterar du det då? Där att du kanske inte har varit med i gemenskapen på samma sätt. Du har inte tränat tillsammans med de andra på. För det är ändå liksom gemenskapen som har varit det som du har uppskattat. Ja, men precis. Nej, men det har varit speciellt. De senaste månaderna har varit väldigt speciella. Jag har liksom glidit ifrån gruppen på något sätt. För att jag har vetat att det inte, att jag inte kommer fortsätta och Det är psykiskt utmanande att komma till Kaknäs varje dag och alla går ut på plan och jag går själv in i gymmet liksom. Så att jag har väl inte varit där jättemycket senaste tiden. Alltså det är klart, det är jättekul att komma dit och träffa kompisar som jag är väldigt nära liksom. Det är inte det, men rent yrkesmässigt så vill man ju vara där som fotbollsspelare och inte som
styrkelyftare liksom. Innan vi blickar tillbaka då, ska vi titta framåt. Har du bestämt dig hur livet ska se ut nu framöver? Ja, men jag kommer börja jobba på ett företag som heter ISP som är väldigt nära Djurgården. Som sköter om Djurgårdens försäljning egentligen. Och marknad och leverans. Så att jag kommer börja jobba där. Jag vet inte exakt hur nära Djurgården jag kommer jobba. Det har vi väl inte kommit fram till. Men det känns bra ändå att vara nära sporten. Även om det är affärer och business. Och det är inte det sportsliga så. Men det är en rolig bransch. Jag tror att jag kommer jobba brett med flera olika idrotter. Och någonstans grunden i det arbetet är ju att få in så mycket pengar till svensk idrott som möjligt. Liksom. Så det känns ändå kul. Om vi ska blicka tillbaka då på karriären, hur summerar du den själv? Det är en bra fråga, men det är klart jag slutade i Djurgårdens juniorer. När jag var 18, jag var aldrig nära ett A-lagskontrakt. Ingen var det egentligen då. Det var ju när de strösslade pengar efter guldåren där. Inga jätteframgångsrika år i Djurgårdens historia heller kanske. Så jag lämnade ju Djurgården när jag var 18 och gick till Division 3 till Värtan. Och så här. Jag hade väl ingen då ambition om att kanske spela allsvensk fotboll. Det var ju min dröm såklart, men det var ju väldigt långt ifrån liksom, att gå till Division 3 som 18-åring. Sen så gjorde jag en säsong där, en säsong i Division 2, två säsonger i Division 1. Och sen började jag väl märka att det gick bättre och bättre. Och liksom alltid... eller då kände jag väl att det fanns ett hopp om att nå allsvenskan. Alltså jag är ju under hela min barndom. Liksom, jag och farsan har varit på typ alla Djurgårdsmatcher. Och det har väl varit min dröm egentligen att spela Djurgården. Så 2014 gjorde jag en bra säsong i Superettan med Sirius. Vi slog ut Djurgården i Svenska Cupen. Och Bosse hörde av sig på sommaren. Och det var ju en otrolig känsla såklart. Och sen dess så ja, har ju mitt jobb varit att spela fotboll och vara så bra som möjligt för Djurgården. Liksom. Jag är väldigt stolt och glad över min karriär. Jag är stolt över mig själv att jag tog mig så långt. Och det är någonting jag kommer alltid bära med mig. Och det här att du återvände till Djurgården därifrån. Du gjorde ju ett äventyr. Du var utlands äventyr där i Norge och kom tillbaka till Djurgården. Hur viktigt var det för dig? Jag tror med facit i hand så var det väldigt viktigt. Det var ju ett väldigt dåligt år för mig. Eller för det laget jag var i Norge. Mark Dempsey som tog dit mig fick ju sparken efter typ 10 matcher och vi åkte ur. Men jag tror på det stora hela så gav det mig mycket att flytta från Stockholm. Och sen när jag kom tillbaks ett år senare så var jag bara kände att så här, det är här jag vill vara. Liksom. Det var ju så innan också såklart, men det kan ge någonting att lämna och sen komma tillbaka. Jag vet ju flera exempel nu på Une och Mackan till exempel som liksom, man uppskattar det mer på något sätt. Om du ska ranka de bästa stunderna i karriären? Ja, men det är ju solklar etta i SM-guldet 2 november 2019. Hela det året var helt magiskt. Jag tror alla runt omkring vet också vilket gäng vi hade. Jag är fortfarande väldigt bra kompis med många från det laget. Otrolig vibe hela det året. Det var allt gick med oss. Så att solklar etta den säsongen. Sen har vi haft ljuspunkter efter det också. Vi kom trea 2017, tog Europaplats. Det var väl första Europaplatsen på länge. Sådär. Man började känna att någonting bra var på gång. 2021 hade vi en otrolig vår. Vi ledde allsvenskan överlägset, vann mot typ alla lag. Sen kom vi trea till slut. Kanske sålde bort den guldmöjligheten lite. Men på det stora hela de här senaste åren har ju varit väldigt framgångsrika. Människor, vilka kommer du sakna mest? Ja, men det är ju de gamla gubbarna som jag har runt omkring mig. Tommy såklart, det var väldigt fint att vi fick det här avslutet tillsammans. Jag tror vi spelade första gången tillsammans när vi var 14-15 i pojkallsvenskan. Men sen är det ju
Mackan, Une, som jag har blivit väldigt nära. Med flera, Harry, så jag har spelat tillsammans otroligt länge. Magnus och jag har spelat tillsammans otroligt länge, haft mycket fina stunder. Och det är fler som man har kommit nära också såklart. Hur mycket har fotbollen gett dig? Nej, men den har ju gett mig allt i princip. Så att, nej, men det är otroligt egentligen vad man kan få ut av en fotbollskarriär. Jag har lärt mig mycket. Man får någon form av pannben som kanske inte går att få på så många andra ställen. Jobba mot mål. Så hela den här grejen. Det återstår ju två matcher den här säsongen. Du är inte med i Kalmar nästa vecka, men sen är det faktiskt en hockeymatch. Kommer du snöra på dig grillarna där? Ja, jag tror det. Jag har inte varit med på de här hockeymatcherna senaste åren för att min kropp har varit sargad, så att det kanske är dags nu. Får se om knät tillåter det. Annars då? Kommer du träna vidare nu sista veckorna bara? Ja, absolut. Jag kommer köra vidare med rehab. Försöka få knät så bra som möjligt. Så att resten av livet är... jag ska försöka få det så att jag kan leva ett normalt liv. Sen kommer jag alltid ha lite ont, men det är väl det som är planen. Stort tack, Elliot. Inte bara för den här lilla stunden, utan för allt du har gett oss djurgårdare. Tack själv.